Hej allihopa, nu ska ni få se några P12, några P12 som pratar. Det var bra jobbat fast sämst egentligen. Du räddade inte mig. Nej, jag hade inte tid. Ska jag kolla på hans film? Rekorda samtidigt. Nej, stängde av rekorden. Och claim att det är din video. Han tog ju bort den andra.